hinder för folk att flytta inom landet. Ja. Så 1864, näringsfrihet. Ja. Och ränta, modern. Ja. 1865, Sverige ansluter sig till det europeiska frihandelssystemet. 1865. Ja. Behövde man ha något överstatligt? Behövde man EU där? Nej. Det hade man frihandel, och då hade man frihandel från, det fanns en, finns en period som man, jag vet inte vad det kallas, men den går ungefär från 1870 till 1914. Mm. Och då hade nästan alla länder i Europa, kanske med undantag för Ryssland då, då hade de, det var frihandel, det var guldmyntfot, fri rörlighet och i överlag ganska liberala regimer. Mm. Och väldigt, väldigt låg skatt. Ja, och fantastisk tillväxt. Det är det som är så galet, och när ja, men typ socialdemokrater drömmer sig tillbaka och sådär. Mm. Och så, ja men då totala skattetrycket på 15%. Ja, drömmer sig tillbaka till, ja, liksom, 60-talet. Ja, eller nej, tidigare än så. Så här, åh, då Sverige på 30-talet eller sådär. Ja, och så, och så var socialdemokrater, jag skulle lätt bytt dagens samhälle mot nej, förutom vissa grejer då. Men att totalt skattetryck på 15%. Definitivt. Ja. Ja. Och sen när de går vidare så här på så här vissa så här viktiga mil. Den, några som jag tycker är dåliga är ju folkskola införs för flickor och pojkar. Ja. Och när så att säga vanliga människor säger skola, så tänker jag ju bara på indoktrineringsläger. Mm. Statsbidrag till sjukkassor. Och här kanske inte folk gillar att jag tar upp den. Men jag kan ta upp den då. 1852, förbud mot minderårigas nattarbete. Ja, och det här är då Sverige var fattigt som väldigt fattigt. 20 år senare, 1870, var det svält i landet. Ja. Och industrialiseringen hade inte kommit till Sverige, ja, förrän 1860-talet. Ja, och Storbritannien skickar bistånd till Sverige. Ja, för i slutet av 1800-talet. Mm. Liksom, det säger ganska mycket att Sverige var fattiga skitlandet i Norden, ja, som de rika länderna var tvungna att ge bistånd till. Och ändå så gör man det svårare för folk att överleva genom att införa sådana förbud. Ja. Och det säger jag inte så här för att jag tycker om att se barnarbetarna. Så här att jag sitter har väldigt stort nöje att göra det. Men det är ju samma sak som man satt upp senare när man förbjuder barnarbete i uländer idag. Ja, och prostitutionen höjer ju just att barnen går till att för de måste få in pengar till familjen. Ja, de måste gå och tigga istället. Ja. Eller jobba på landet, vilket är mindre välbetalt. Ja, men fortsätt ner, ja, det här. Just. Annat viktigt årtal var ju när folkpensionen infördes. Oj, 1913. Oj. Och arbetarskyddsreformen 1912. Mm. Stora, viktiga, liberala årtal. Ja, ja. Ny barnavårdslag. Mm. Det kanske är bra. Statsbidrag. Den här var fin. 1914, uppluckring av apoteksmonopolet. Ja. Visst, du står och stampar typ. Mm. Det blir Ja. Några saker som de är dåliga med den här listan, det är att de tar inte upp alla bakslag för liberalismen. Nej, det är sant. Man kan se samma sak här. Kanske uppluckning av apoteksmonopolet står med igen, ja, några år senare. Så missar de att någon gång måste ju faktiskt ha kommit ett monopol igen, va? Ja. Så här, och sen 1917 då tar de parlamentarismens definitiva genombrott. Men de tar inte upp att det var också det årtalet som den fria invandringen togs bort. Mm. Och den fria rörligheten i Europa mer eller mindre hade försvunnit. Mm. Men de viktiga saker som att Sverige går med i Nationernas förbund. Oj, oj, oj. Och ja, men det är lite så kollektivavtalslag och arbetsdomstol. Mm. Kvinnor får bli präster i Svenska kyrkan. Och det här, din favorit, Kalle, 1951. Ja, Sverige ansluter sig till Bretton Woods-systemet. Ja, inte dumt. Och samma år så kommer religionsfrihetsreformen.
som de inte ens förklarar vad den är. Ja. Men berätta vad Bretton Woods okay, men får jag bara ta det lite spets. Okej. Någon gång 1860-talet någon gång blev det först fritt för en svensk att gå ur svenska kyrkan och gå in i ett annat troförbund. Trossamfund. Men det var fortfarande inte olagligt att gå ur alla för samfund. Ja. Du måste fortfarande tillhöra någon religiös organisation. Du får rätten alltså säga, att vara icke-organiserad först 1951. Ja. Religionsfrihet i Sverige alltså ordentligt kom inte förrän 1951. Ja. Och fortfarande så när man föds så föds man in i Svenska kyrkan. Ja. Så religionsfrihet har inte kommit så långt än. Nej. Men Bretton Woods. Jätteviktig, eller vad säger jag, inte jätteviktig alls. Efter andra världskriget så tyckte så att säga, ja, sagan man får höra när man läser nationalekonomi, det är att de visa nationalekonomerna går samman, pratar med statshuvudarna runt om i världen och kommer överens om att vi måste återupprätta ett internationellt valutasamarbete så som det var förr, kanske lite som det var under guldmyntfoten. För innan den första världskriget och innan mellankrigsperioden och innan andra världskriget så hade man en internationell valuta som fungerade ganska bra. Men ja, och sen så ja, kort och gott, de var tvungna att de skulle införa ett nytt system. Och systemet var att USA skulle vara guldbanksreserven. Alla valutor skulle vara kopplade till dollarn och dollarn var kopplad till värdet av guld. Mm. Det var ett ganska komplicerat system som i slutändan föll samman när USA tryckte för mycket pengar för att ha råd med Vietnamkriget. Och var det 73 när vi gick av guldmyntfoten? Ja, just det. Och frågan är, varför är det så att det här ska vara med på listan över stora liberala reformer? Ja. För, är det något speciellt liberalt med att man låter valutan vara kopplad till den amerikanska dollarn som på ett konstigt sätt, alltså på ett väldigt konstigt sätt, är kopplad till guldet? Ja, det visste man inte. och det får mig liksom att tänka att det här är inte en lista över liberala reformer. Det här är en lista över hur världen har utvecklats till vad det är nu. Ja. Och vad de här hyllar, det är inte liberalismen utan det är vad det är nu. Ja, alltså selektiv historievisning, man kikar, de tittar inte på alla bakslag. Mm. De tittar bara på saker som de i deras egen bild har gått framåt. Och vad de vill göra är att det är ungefär som att de målar en bild om att historien har gått från en punkt förr till nu. Och det har bara gått framåt och vi har lett vägen ditåt. Ja. Det är ungefär som jag känner. För de tar inte så här upp att det uppstod massa problem eller som saker som gick emot den liberala ideologin när Socialdemokraterna kom till makten. Mm. Ja, det är väl, har vi så mycket mer att säga om Folkpartiet egentligen? Vi kan väl sammanfatta att de inte, att de säger att de är liberaler men att verkligheten säger annorlunda. Ja, de är socialliberaler precis som alla andra riksdagspartier. Mm. Inklusive SD. Ja, faktiskt. Mm. SD är socialliberaler. Ja. Eller socialdemokrater, det är ju typ samma sak. Ja. Till och med vänstern är ju typ socialdemokrater i alla fall. Men nej, de står ju inte för att man ska nationalisera all industri. Nej. Kanske bara lite mjäkigt. Ja, kanske bara någon stor bank lite då. Ja. Men ja, ta en runda av. Om ni röstar inte på Folkpartiet. om ni ska rösta så kan ni rösta på Liberala partiet. Ja, det enda liberala partiet i Sverige. Ja, det enda liberala partiet. Mm. Som jag för övrigt var riksdagskandidat för i förra valet. Yes. Så vi tar och rundar av här och nästa gång så blir det kanske nyheter igen. Kan aldrig vara säker. Nej, vi vet inte.
Ja, eller något jätteesoteriskt. Ja, hej då kanske, eller om man nu säger ja. Hej då.